tv-rutan igen. Säger massa tok du vill skicka hem min vän. Men jag tycker... Jag har varit sportchef sen, nu ska du se, 22 år har jag varit sportchef. Eller jag har haft olika roller i klubben. Allt från assisterande tränare till klubbchef och så numera sportchef. Men jag har alltid haft ett ansvar mot sporten. I rollen som yrke, i sportchefsrollen, så är det GIF Sundsvall. Som spelare har jag varit tidigare då i IFK Sundsvall och Ljunga IF som är min moderklubb. Jag spelade fotboll själv till jag var 30 år, så jag började min roll i GIF Sundsvall som assisterande tränare och sportchef 1995 när jag var 30 år. Joel Cedergren var jag med och rekryterade som sportchef då, så rekryterade jag han från Halmstad 2000. Och hade följt han under många år då när han då kom fram i Brage som en spännande fotbollsspelare. Och sen så när vi rekryterade han från Halmstad så jag lärt känna han som både fotbollsspelare och sen som människa. Joel är en oerhört målmedveten och ambitiös människa. Numera som tränare, men så fungerade han även som fotbollsspelare. Han ville göra varje dag till att han blev bättre. Och det är en god ambition även i hans roll som tränare. Vi tittar ju hela tiden efter bra fotbollsspelare som vi vill komplettera och rekrytera till den här spelartruppen. Idag, olyckligtvis, så fick vi Erik Granat korsbandsskadad som gör att han är borta hela säsongen 2017. Så han har vi ambitioner av att ersätta. Jag vill vara tydlig med att säga vi har idag en mycket fin och spännande spelartrupp. Men vi vill självklart se möjligheter att göra den ännu bättre. Mm. Så att jag tror att det kommer att dyka upp några nya innan 31 mars när transferfönstret stänger. Mm. Ja, tack. Ja, det är det ju. Oj, nu måste jag tänka efter då. Maris Chalmonos, Enarsson, Joel Enarsson. Stefan Silva vart ju såld. Noah Sonko Sundberg tillbaka till AIK. Hoppas jag inte glömt någon. Nej, det har jag kanske gjort, men det var ganska många spelare som lämnade oss. Störst påverkan på spelet har nog Stefan Silva, tror jag. Det var en duktig spelare och en bra spelare för vår offensiv. Det känns kul. Nej, men det är roligt. Vi har haft jättelyckade samarbeten med isländska killar förut. Och så det ska bli kul att se vad våra Freyr kan göra, som man kallas. Kristin Freyr Sigurdsson. Så han kallas Freyr. För i hemlandet kallas han Kiddy. Han heter ju Kristin, så han kallas Kiddy. Men vi har redan en Kiddy i laget. Vi kan inte kalla dem Kiddy 1 och Kiddy 2. Så den här får bli kallad Freyr. Han spelar som en forward som droppar ner lite i planen. Som kommer och möter. Så, som en tia kan man kalla det. Mm. Helt säkert. Ja, men det är en duktig spelare som under förra året blev, som du sa här, att han blev valt Islands bästa spelare. Och trots det så tränade han knappt under året, för han hade problem med skada. Så han tränade lite då och då, men spelade i stort sett bara matchen förra året. Ändå presterade så bra. Nu har han kommit igång och tränat för några veckor sedan och blir bättre och bättre för varje vecka. Så det ska bli spännande att se hans utveckling här under året, tycker jag. Ja, det är tråkigt. Jag tycker sådär att det är jätteroligt att alla är med. Alla får med och träna. Alla är med och bygger våran grupp och hjälper oss att bli bra. Men tyvärr får inte alla spela. Alla 20 får inte spela varje match. Det tycker jag nog är tråkigast. Att det är bara, kan bara ta ut 11 stycken som får starta matchen. Och alla vill ju starta matchen. Alla vill spela. Och alla är så bra som kan spela. Så det
Det tycker jag nog är det tråkigaste med jobbet. Men det är en utmaning. Det är många nya killar in som ska lära sig spelet som inte har spelat det här spelet förut. Folk ska lära känna varandra i gruppen. Så att det är en del jobb med det, det tycker jag. Men det är också spännande för det är duktiga spelare som har kommit in i gruppen. Så att jag hoppas och tror att vi har chans att kunna bli bättre i år. Ja, men vi säljer inga spelare till lägre divisioner. Utan går de till lägre divisioner då är det att kontraktet går ut eller vi bryter kontraktet och så går de till lägre divisioner. Så när vi säljer spelare så är det bara till högre divisioner eller samma division. Mm, tack för det. Tack så mycket. Lycka till nu. I like to be in Sweden. I like the snow a lot. So for me it's a big change between Spain and Sweden with the snow. Everything is in white. So I like this experience to be in Sweden. Also the people is really nice with me and try to help me when I have a problem, so I'm really happy to be here. Players are working really hard in the trainings, in the matches, so it's nice to be here in Sundsvall with the team. The team is improving, it's doing more steps every day, so we have a good expectation for this season. No, I don't have family here, I'm here alone, so sometimes I am doing other activities outside the football because I want to meet new people and to have a good relation with the people here. Before I came to Sweden, I was working in a company in Barcelona. We are a company that we are explaining the Econo method. And my main jobs in the company were to advise coaches, so we were doing formation with the coaches. We were advising federations, so in this process of advice federation I was 1 year living in Japan, working in a high performance center in Japan, coaching one under 18 team there in this high performance center, and also doing formations for coaches around Japan. Then in the company we are working with individual analysis of the players. So one player comes to the company and we are analyzing how is the player playing in order to grow his performance. So these are the main things I did before I came to Sundsvall. Joel was in, as I said, in Econo we are doing formations for coaches. So Joel was in one formation of these coaches to improve the knowledge and to have more opinions about soccer. So we met there in these formations and then we start with a good relation because we have a similar understanding of the game and also similar understanding of the life. So we start a good relation and we decide to work together for this season. Thank you very much. Thank you very much. Very nice to see you. And thank you. Hope you have a good day. Att det är kul att kolla på Giffarna när de tränar. Men jag tycker ni ska få reda på lite information. Så nu lämnar jag över det här till Amanda Karlsson. GIF Sundsvall grundades 1903 av IOGT. GIF Sundsvall vann norrländska mästerskapet i fotboll år 1942. Alltså mitt under andra världskriget. Deras hemarena är Norrporten i Sundsvall. Det har spelat många landslagsmän i Sundsvall. Här kommer alla namn på de som har spelat i Sveriges landslag. Mikael Lustig, 2005-2008, spelar i Celtic FC. Emil Forsberg, 2009-2012, spelar i RB Leipzig. Thomas Brolin spelade 1987-1989 och avslutade sin karriär i Hudiksvalls ABK 1998. Under 2000-talet så gick det väldigt upp och ner för GIF Sundsvall. GIFarna är det mest framgångsrika laget i Norrland. Det turkiska laget Besiktas grundade samma år som GIF Sundsvall, alltså 1903. Det finns ganska många fotbollslag som grundades 1903. Hellas Verona FC i Italien, Boavista FC i Portugal till exempel. Nu, under 2016-17, så är det många som har kommit tillbaka och många nyförvärv.
Här kommer då alla nyförvärv och gamla spelare. William Eskelin från Hammarby IF i Allsvenskan då, Sverige. Juho Pirtijoki från Finland. David Myrestam från FK Haugesund i Tippeligan i Norge. Kristin Freyer Sigurdsson från Valur i Pepsidelid, Island. Romain Gall från Nyköping BIS, Division 1. Linus Hallenius från Helsingborg, Superettan. Samuel Aziz från Hisinge, Superettan. Och Ferran Sebila från Spanien som är tränare. Yes, I was born in France and I moved to the US when I was about 7. So my father is French and my mother, she's from Africa. Yeah, I played for Lorient, which was in Ligue 1, the first division. I was there for 3 years at the under 17, under 19 in reserve. Yeah, I played for Columbus Crew in the MLS and I also played for the under 18 and under 20 national team for the US. I do like Sweden. I like it more and more. It's very different from home. But I like it more and more. Oh, I think that it's a great team with a lot of talent. You know, great coaches, a style of play that fits me, and you know, I think that can do very well this season and get a lot of results. And you know, so I think we have a good team. Dream team is Barcelona in Spain. Well. Thank you very much for letting us interview you. And jag har spelat i tre olika länder och så har jag spelat i både högsta och näst högsta ligan i alla de länderna. Så 6 då tror jag. Det är väldigt skönt. Väldigt, väldigt glad för det. Det hoppas jag absolut. Men det gäller såklart att kämpa för sin plats. Så att det hade jag tänkt göra, men jag hoppas såklart att jag ska få spela så mycket som möjligt. Det vill man alltid. Nej, men det måste väl vara Genoa i Serie A. Det var väldigt många duktiga anfallare då. Ja, men jag hade som dröm att spela i Italien. Det blev inte riktigt som jag hade hoppats på. Men det var ändå en dröm som slog in att få spela där nere. Men just nu är jag väldigt, väldigt glad över att vara i Giffarna och jag hoppas att jag ska kunna göra riktigt bra ifrån mig. Så kanske man får chansen igen att spela i en ännu större liga igen. Jag har spelat i 5 olika. Det var jag var 18 år gammal. Jag var 18 år och spelade i Helsingborg då. Vad det bästa är, det är att vi är väldigt samspelta allihopa. Vi alla kan vara med alla och vi har bra spelare och bra tränare, så tillsammans kan vi få till något väldigt bra. Jag har spelat sedan jag var 8 år, så jag började ganska sent egentligen, men sen jag var 8 år så var det 8 minus 25, minns vi i skolan. 17. Ja. Jag är 25. Jag har spelat tills jag är 37, så ja, jag ska hålla på länge. Okay. Mycket, jag får äta mycket vitaminer och mineraler så jag orkar. It feels really good. I have a family, a girlfriend and a daughter, and yeah, we feel good and welcome, and yeah. So far it's been really good, and yeah, we're happy. I think I would always go for my former captain, and also he was also my best friend in the team. His name is Haukur Páll Sigurðsson. He's a really good player. And the second one, I would probably go for. A guy that I played with 2 years ago, a Danish player. He was a striker, and he went to Norway last season. And we had a really good partnership up front in my former team. And I haven't even watched a game in Allsvenskan, so I don't know a lot about the other teams. I don't know the qualities of other teams. So
I think Allsvenskan is not a very popular league in Iceland, and so yeah, I'm what can I say? I don't know really what I'm going into here, but of course I know it's a better league than the Icelandic league, and much tougher, and I have to be ready and train hard and put the best. I've only been in Sundsvall, and I can say it's really cold in the winter, and but hopefully the summer is going to be better. But the best thing, well, I don't know. It's not much difference between Sweden and Iceland. I don't think I have like one thing that's. I think it's no, nothing's been like really best for me. But me and my family feel good and really welcome. So. Okay, thank you very much. Thank you, guys. Thank you. Very nice interview you, and I hope you have a good time. Då hade jag tagit Barcelona. Tycker de spelar en rolig fotboll och det hade varit coolt att spela där. Om det inte var Gipsunds fall så hade det varit Barcelona. I Barcelona? Nej, det tror jag inte, men... Hade man fått det så hade det nog varit roligt. Egentligen så hejar jag inte på något lag så där helhjärtat, men jag tycker Barcelona spelar en rolig fotboll. Men får jag inte säga dem så skulle jag nog säga Bayern München, tror jag. Ja, jag hade kunnat tänka mig Bayern München också, men om man inte ska vara realistisk, om man bara fick drömma och välja helt fritt, så hade jag tagit. Om inte Barca så Bayern München. Ja, det är svårt. Jag trivs bra i Sundsvall nu, och så svår fråga faktiskt. Jag får säga Gävle spelade jag gick dit när jag var 15 och kom upp i A-laget ganska tidigt, så, men säsonger i Allsvenskan jag har tre säsonger där. Så då var du 17. När var 19 när du gick hit, va? Nej, när jag gick hit det var 2013, så då det året skulle jag fylla 22, så jag gick från Gävle när jag var 21. Mm. Okej. Okay. Yes. Ja. Tack så hemskt mycket. Tack, tack. Och vi kanske återkommer morgon. Ja, inga problem. Tack så mycket. Jag har spelat i Enköping. Sen spelade jag 6 år i Djurgården. Sen har jag spelat i Syrianska. Sen spelade jag i Polen ett tag. Och sen så nu Sundsvall. Det jobbigaste... det kan väl ha varit... att det kanske inte nådde så bra resultat som jag hade hoppats på. Vi låg där i mitten, kanske hade hoppats på lite bättre resultat. Om jag har skrattat, menar du den glidtacklingen när jag skrek lite grann? Ja, det där har jag skrattat åt ett par gånger. Jag har sett den ganska många gånger också. 2014, så det här blir väl tredje året jag spelar. Det är svårt att säga som fotbollsspelare, men jag trivs bra. Så förhoppningsvis kanske det blir så. Tack så hemskt mycket. Ja, varsågod grabbar. Tack. Varsågod. Hoppas du har en bra dag. Detsamma grabbar. Mm. Jag har spelat i Sverige sen jag var 12-13. Då spelade jag först i Sund. Sen från Sund stack jag till Ånge och sen från Ånge till GIF. Men du, vad heter det? Du spelade i Italien där först? Nej, jag provspelade där i en vecka. Ja, men också jag menar. Sen så kom du till Ånge. Ja, Selby. Det allting att resa dit och så för att spela. Jag skulle vilja spela i, alltså vart som helst runt om i världen. Ja, jag gillar ju Italien, så jag hade velat spela i något lag där. Ja, jag spelade där när jag var liten. I Serbien. Nej, jag tycker det är dålig nivå på fotbollslagen där, så ja, det är ett bra lag vi har i år. Det är många internationella spelare och det diggar jag väldigt mycket. Mycket fina karaktär, alltså inte fina karaktärer, men hur ser man? Alla spelstil är inte likadant. Ja, alla är sköna. Jag trivs jättebra med dem.
Och det är inte så svårt att komma in i laget. Okej. Okay. Tack så hemskt mycket. Nej, jag är inte klar. Nej. Okej. Okay. Han är inte klar. Får vänta. Ja, okej. Okay. Wanna do it right now? Training starts when Zlatan says. Ja. Jag har på fingrarna. Vad var det du skulle säga? Vadå? Jag vill tänka. Fan, du förstör det. Ja, det vet jag inte. Jag tror inte det längre. Jag har nog slutat blicka hemåt. Jag tror det är så pass bra här uppe så att jag spelar nog min fotbollskarriär här faktiskt. Men ska jag någonstans så ska jag till Örgryte såklart. Det är givetvis att jag är från Göteborg, men även att jag har sånt öjshjärta att jag brinner för den klubben som har uppfostrat mig och stöttat mig i karriären, även när jag inte spelat där. Så att ÖIS är den finaste föreningen söder om Dalälven. Det är en bra känsla att man har en, om det är nu så i fallet, att man vill. Nu tror jag att man har värvat en jätteduktig målvakt från Halmstad, men det är klart att man vill ju ha samma känsla tillbaka. Och det verkar de visa. Hur menar du då? Eftersom du är lagkapten. Att jag liksom välkomnar dem och så. Mm. Ja, men jag tycker att hela den här gruppen är så bra på att välkomna nya spelare. Men det är klart att det vore tjänstefel att inte välkomna en ny spelare i den här gruppen. Det gör vi alla bra. Mm. Tack så hemskt mycket för det. Tack. Tack. Fortsatt lycka till. Spin Run Brothers. Men är det typ samma så här vad heter det, så men exakt samma som Sverige, bara att det är annan kultur.
kommer du i TV-rutan igen? Säger massa tåg du vill skicka hem min vän. Men jag tycker att du bara kan vara tyst. För det du säger om min vän är inte schysst. Om du vill att Sverige ska bli ett bättre land, tycker jag du bör sträcka ut din hand. Det finns ett parti som är väldigt trist. Ja, fy fan, det är så sjukt att vara rasist. Ni går runt med ett järnrör på stan. Och ni vill skicka hem små oskyldiga barn. Om du vill att Sverige ska bli ett bättre land, tycker jag du bör sträcka ut din hand. Ta våra jobb, var det någon som sa. Men om de tar ditt jobb, kanske du är mindre bra. Du borde faktiskt ta och rannsaka dig själv. Ta dina värderingar och din hedersväll. För om du vill att Sverige ska bli ett bättre land, borde du sträcka ut din hand. Ja, om vi vill att Sverige ska bli ett bättre land, tycker jag vi bör sträcka ut vår hand.